Arne, visste du att det idag är 50 år sedan Hitler tog livet av sig i sin bunker i Berlin? Åh fan. Ty, äntligen ett självmord man kan skåla för. Skål för Hitler! Andra världskriget. Och sista gången man stred för några ädla mål. Va? Ja, sen dess har vi haft Koreakrig, Vietnamkrig, inbördeskrig, När stred man för några ideal? Andra världskriget. Man slogs mot sinnes... 15 spänn. Hej då! Man slogs mot sinnessjukdom! Man slogs för frihet! Man slogs för samma propagandalögner då som nu som alltid. Man slogs för det man blir itutad att tro på. Tror du tyskarna trodde vi de slogs för? Så du menar det hade varit skitsamma om Hitler eller de allierade hade vunnit? Skillnaden mellan Hitlers tyranni och andras var den att Hitler var sjuk i huvudet. Mellan länder som England och Frankrike, du, mycket systematiskt. Lade under sig försvarslösa länder i Afrika och Asien. Hitler, han ledde hembegär. Kostar på så idiotiskt som anfalla stormakter i Europa. Arne, det där är bara retorik. Att slå sig friheten, det är retorik. Segraren är den som skriver historien, du, och den som definierar friheten. Ja, vi vann. Alltså slogs vi för friheten. Men nazismen då? Det var nazismen man slogs mot. Det var ju Hitler. Oh. Nazismen klarar sig utan Hitler. Han gav alla puckon ett existensberättigande. Nej, jag kan ingenting, jag vet ingenting, jag vill ingenting. Men den ras jag tillhör är den bästa i världen. Ja, men vad fan är det vi snackar om alldeles? Ja, men vi pratar om krig här. I största allmänhet och dess ursäkter. Ja, vadå för ursäkt? Länder! Vad är länder? Länder! Definitionen på länder är en lögn. Vad är den rätta definitionen på ett land? Jo, administrativ yta. Röda rosor, 15 spänn. Hejdå. Länder är nämligen administrativa ytor. Kulturerna då? Språken? Pratar vi inte finska i Finland, svenska i Sverige? Ja, men självklart. Men vad är det för finska och svenska vi pratar? För 100 år sedan, du, kunde en skåning och norrlänning inte förstå varandra. Om jag hör folk från de djupa skogarna i Värmland, fattar jag inte smack. Fattar du lapska? Va? Nej, du ser. Länder är administrativa ytor, inte kulturella. Eftersom att flera kulturer ryms inom ett och samma land. Så du menar, jag kan inte säga att jag... är svensk, utan representant för en administrativ yta. Ja, säger jag. En grundlurad representant, säger jag. Och varför grundlurad, säger du? Därför att Sverige i logiken inte existerar. Du tror att du är svensk. För att du fått en svensk fana att vifta med. För att du måste göra svensk militärtjänstgöring. För att du måste betala svenska skatter. I teorin kunde man fan lika gärna betala azerbajdzjanska skatter. Ta lapparna till exempel. Ja visst, lapparna. De betalade ingen skatt. Ända tills en glasögonpryd portföljbärare kom och sa till dem att de härmed kunde betrakta sig själva som svenskar. Tyst! Sen sa samma man, tyst! Att deras så fria vidder, tyst! Inte längre kunde betraktas som några fria vidder, tyst! Det här med betraktas som länder som Norge och Sverige. Arne. Och Finland och Ryssland. Arne. Och Norge. Arne. Och Sverige. Förklara det för en skinhead. Ja, tycker... Jo, men du kan inte... Ja, just det. Alltså, grejen... Nej, det är en grej. Det går. Ja, men du. Fan, vill du patrioter istället? Det är ju mycket enklare. Skål för patriotism! Yes, good.